Det här är Gabriel. Han är 3 år. Gabriel har många syskon som han brukar leka med varje dag. De leker inne i huset eller utanför huset hela dagarna ända tills de ska gå och lägga sig. För det mesta har de ganska roligt, utom när de bråkar. Då är det inte så roligt. Men idag händer det något väldigt ovanligt. Något som aldrig har hänt förut. Gabriel, kom hit ett tag. Titta här, Gabriel. Du har fått ett brev. Va? Ett brev? Till mig? Får jag öppna det själv? Ja, visst. Öppnade du. Men vad står det? Det står så här. Till Gabriel Groda, Grodammen 14, Stora Träsket. Välkommen till tandläkare Stig Stork på torsdag 8:30. Gabriel, du ska gå till tandläkaren. Jag ska gå till tandläkaren. Nej, inte nej. Det är bara Gabriel som ska gå till tandläkaren. Ni är för små. Ni har ju inga tänder ännu. När ni blir lika stora som Gabriel så ska ni också få gå till tandläkaren. Gabriel har väntat och väntat på att det skulle bli torsdag. Och nu är det äntligen dags. Pappa och Gabriel är på väg till tandläkaren. Ja, har du borstat händerna ordentligt nu då? Mamma borstade på mig. Vad ska tandläkaren göra? Ja, han kommer att titta på dina tänder och se att de är friska och fina. Då måste man gapa. Man måste gapa ganska länge när man är hos tandläkaren. Jag kan gapa. Titta! Det är fint, gubben. Här någonstans ska det vara. Hej, jag heter Gabriel. Jag ska gå till tandläkaren. Hej på dig då. Välkommen hit. Är det första gången du är här? Ja, det är Gabriels första besök. Vi ska träffa Stig Stork. Då ska ni få börja med att fylla i en sån här hälsodeklaration. Pappa får skriva ner om Gabriel är frisk, och om han är allergisk mot något eller tar några mediciner eller så. Sätt er ner i väntrummet så länge så kommer Molly och hämtar er sen. Hon är tandsköterska och jobbar ihop med Stig Stork. Inga sjukdomar eller mediciner väl? Fast du är ju faktiskt allergisk. Du tål ju inte fisk. Ja, så där. Nu har jag fyllt tiden. Ska du också gå till tandläkaren? Gabriel Groda. Ja, här är han. Hej Gabriel. Jag heter Molly. Jag är tandsköterska och jag ska vara med och titta på dina tänder. Kom med mig så ska vi träffa tandläkaren också. Vi ska gå till rum 12. Hej
mig. Det är du som är Gabriel, förstår jag. Ja, och pappa är med också, ja. Hej, hej. Jag heter Stig och Molly har ni redan träffat. Kom och sätt er här så får vi prata lite. Jaha, det här ser ju fint ut, säger jag. Ja, du är allergisk mot fisk, men inga sjukdomar eller mediciner. Mm, vad bra. Hur mår du idag då, Gabriel? Gabriel är kanske lite blyg. Ja, det är klart att man får vara lite blyg. Ja. Vi har ju aldrig träffats förr. Då frågar jag pappa lite först. Gabriel är fullt frisk, ja? Ja, det är han. Och inga problem med tänderna? Nej, det tycker jag inte. Och går det bra med tandborstningen? Ja, det går bra. Ja, du. Brukar du borsta tänderna själv? Nej, mamma. Eller pappa. Och när brukar mamma borsta tänderna på dig då? På kvällen och på morgonen. Och jag har en blå tandborste. För jag tycker om blått. Och min lillebror har inga tänder alls. För att jag kan gapa jättestort. Titta. Bra. Ja, det är bra, gubben. Brukar du äta godis ibland också, Gabriel? Mm, lördagsgodis. Och söndagsgodis. Och måndagsgodis också. Nej, du får ju bara godis på lördagarna. Ja, det låter bra. Godis är ju inte så bra för tänderna. Men det är klart att man måste få äta godis ibland, ja. Då är det bra att man bestämmer en dag då man äter godis. Till exempel på lördagarna. Och om man är på kalas ibland, då går det också bra. Och så ska man tänka lite på vad man äter och dricker för övrigt också. Äta vid måltiderna och inte småäta emellan så att tänderna får vila lite också. Och så dricka vatten om man är törstig. Saft och läsk är inte så bra, så det ska man inte dricka så ofta. Jag tycker om vatten. Ja, vad fint. Vi kanske inte ska prata mer nu. När ni kommer tillbaka till väntrummet så finns en massa saker som man kan titta på där också. Det finns en film om att borsta tänderna och ett dataspel om nyttig mat och sådär. Ja. Men vi kanske ska titta på dina tänder nu, Gabriel. Ja. Nu ska du få se vilken rolig stol jag har. Ja, den kan åka upp och ner. Och så kan man fälla ner den så att man ligger ner. Du ska få ligga ner i stolen, för då ser jag bra in i din mun. Titta där, en tavla i taket. Nu ska jag sätta en pappersservett runt halsen på dig så att vi inte spiller något på dig när vi tittar i din mun. Så där ja. Har du sett en så stor lampa jag har? Den kan lysa väldigt starkt så att jag ska se dina tänder riktigt bra. Men du kan få ha solglasögon på dig om du vill, så att inte lampan lyser dig i ögonen. Vill du ha det? Ja. Bra. Åh, vad snygg du blev. Nu tänder jag lampan. Så där. Går det bra? Titta här då. Här har jag en liten spegel på ett långt skaft. Den har jag för att jag ska kunna titta på baksidan av dina tänder också. Då speglar jag på tänderna så här, inne i munnen. Ja. Och den här lilla pinnen med en böj på, den kallas för sond. Jag ska känna på dina tänder med sonden. Ja. Då känner jag att de är hårda och friska och fina. Nu ska vi se om du kan gapa jättestort, Gabriel. Gapa nu då, Gabriel. Jag skulle så gärna vilja se hur många tänder du har där inne i munnen. Får jag det? Oj, vilket stort gap. Ja, titta vad många tänder du har. Jättefint, ja. Jag ska ta och räkna dina tänder. 1, 2, 3, 4, 5. 10 stycken där uppe. Ja, och så ska vi se där nere. Mm, 10 där nere också. Oj, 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 det blir 20 tänder det. 20 tänder, pappa. Ja, det var många tänder det. Gapa en gång till så får jag känna på dina tänder lite också.
Nu tar jag den här sonden och känner lite på tänderna. Så där och lite där. Fint. Och så där uppe också. Bra. Det känns fint. Och där också. Så. Bra. Jättefint. Du kan stänga munnen nu. Kan du bita ihop tänderna så här också? Så får jag se. Ja, bra. Då ska vi se. Ja, det ser jättebra ut, ja. Har du sett på den här då? Den kan blåsa luft. Känn här, får du känna. Oj, det killar. Ja, det killar lite. Gapa igen, så ska jag blåsa lite luft på dina tänder. Så där, ja. Och nu ska jag titta lite i munnen också. Där. Tandköttet ser fint ut. Bra. Så, nu kan du stänga munnen igen. Vad duktig du var. Vill du skölja munnen med lite vatten också? Här finns en mugg med vatten. Och så kan du spotta i handfatet. Jag är törstig. Jag tänker dricka. Ja, gör det du. Det går bra. Här ska du få av mig. En tandborste. Ja, just det. Du får en tandborste. Och så ska du fortsätta att vara duktig och borsta tänderna varje dag. Så ska du och jag ses igen om något år. Och så får du ta ett klistermärke också, om du vill. För du var ju så duktig och kunde gapa så länge. Vilket vill du ha? Jag vill ha det. Eller det. Ta båda två. När man är så duktig som du så får man gärna ta två klistermärken. Titta pappa. Två stycken. Fint. Ja, då var vi klara då. Hej då Gabriel. Ha det så bra. Hej då. Hej då, hej då, hej då. Nu är Gabriel hemma igen. Mamma borstar tänderna på honom med den nya fina tandborsten. Sådär ja. Får jag se på dina tänder nu? Oj, vad många fina tänder. Gick det bra hos tandläkaren idag? Ja, det gick jättebra. Och jag var jätteduktig. Jag kunde gapa. Och jag har 20 tänder. Och jag fick 2 klistermärken. Vad fint, gubben. Men nu ska du gå och lägga dig. Små grodorna är lustiga att se. Små grodorna är lustiga att se. Kvackakakvackaka är lustiga att se. Kvackakakvackaka är lustiga att se.